Tjuv. Och det är inget lämpligt sällskap för dig, Paula. Men pappa, hjälp honom! Han kommer ju att dö! Han har stulit en bil av mig! Titta, pappa! Han mår inte alls bra. Fattar du inte? Ja, jag kan köra han till akuten och slänga av han där på asfalten. Det kan jag göra. Nej, då tar bängen mig direkt. Ja, men det är väl ändå inte mitt problem. Titta på honom. Gör någonting, pappa! Ja, men jag vill inte hjälpa honom. Men har du aldrig varit förälskad, Klotty? Nej, det har jag aldrig varit. Jo. Du måste ha varit kär någon gång. Nej, det var jag har inte varit kär. Nej. Jo, du var det en gång. Nej. När du träffade Renat.